Ja, vi sitter här vid de här sköna borden med Obelix på. Det finns lite Nasse och sådär också. Alltså Nasse från Nalle Puh, inget annat. Mange, vinst. Igår, ja. Eller hur? 25, 5 staket. Ärligt, 9 poäng efter, konstaterade vi igår. Ja, ärligt. Ja, precis. En skön tisdag, ganska vanligt. Du vinner ofta på tisdagar, du är ofta duktig på att komma tillbaka från dina sorgliga måndagar. Tisdagar. Ja. Känns rätt bra faktiskt. Börjat jakten. Ja, mycket tjat om det där, men det är också fakta liksom. Mm. Stefan, två poäng, två dagar. Du håller liksom ett snitt här över två dagar. Det har ju inte hänt. Trendbrott. Det är ju väldigt bra. Ja. Fantastiskt. Sen försöker, man kan ju kanske kolla gårdagsmatchen en gång till. Valle hävdar ju att jag vann i år. Men han var väl inte med där. Att Mange knockade bort det direkt. Och sen vann ju du mot Björn. Och trodde han säkert att du vann. Ja. Alltså, Magnus vann ju de två, de spelade, och ni spelade om den en poängen där, så var det. Så kan det vara. Ja. Bara så att jag inte blir förd bakom ljuset på något sätt, det, det uppskattar jag inte. Nej. Det, så behandlar man inte en mästare. Nej, tycker inte. Björn, du sitter här och grisar. Jajamensan. Vad bjuds du på idag då? Det är en kombo. Det är en Wallenbergare. Ja. Det är en oxfilépasta. Och det var två pizzaslicer från Abbes i Ungern. De som är mycket toppspin på. De ligger här inne. Ja, jag ser det. Gotta check. Ja. Är det här, hur står sig det här jämfört med schnitzel exempelvis? Nej, Wallenberg är fint. Ja, men inte schnitzelklass. Nej. Kan du spela och äta samtidigt eller? Ja, jag kör bara upp högerhummen här. Ja, just det. Högerhummen. Kalle Westerberg, du är dagens gäst idag. Välkommen. Har varit gäst förut. Vi har haft tittarfrågor på brev. Vi har haft det via video, men vi har nog inte haft någon live, va, tror jag. Nya grepp. Ja, jag undrar hur ni lägger upp träningen inför den långa säsongen. Ja, vem undrar du det? Ja, framförallt Magnus. Framförallt Magnus då, som är lite sen. Seg. Precis. Sen. Tuff försäsongsträning. Ja. Mycket jobb för handleden. Nej, skärpning nu för fan. Inte riktigt så jag menar. Nej, men mycket träna på saxar. Mycket träna på påsar. Ja. En gång till, Stefan. Nej. ni tänker på något helt annat. Det där går inte. Ja, jag har flickvän. Jaha. Oj, nu har snart ens ett hörn. Ja. Tar du ut här nu? Precis. Nej, men sen är det är mycket variation man måste träna på också. Ja. Komma in i momentum. Åh, fan. Momentum är det. Ja. Vilken färg är brandbilen? Precis. Nej, men det är väl ungefär så. Ja, det är bra. Är du nöjd med det svaret, Kalle? Uttömmande. Det har tömt sig här. Det är bra, vi kör. Vi spelar nu 34-25-19. Det är kaos alltså. Det är en cykel nu. Ja, det där blir inte lätt. Vem tror du på, Kalle? 2, 3. Här var det påse. Nej. Fan, du! Här var det påse! Påse. En gång till, vad var du så? Påse. Nej, Stefan, du kan aldrig hålla en svit. Nej, vad sa jag till dig igår? Att du är stan. Vad sa jag till dig igår att jag skulle ta idag? Ja, men varför gjorde du inte det då? Därför att jag inte har något. Du har ingen känsla. Du är ju... Ja, 36 då. Grattis. Och så ska jag gå och hämta den här också. 36, 26, 19. Dåligt. Det är bra. Grisen grisar hem. Påse.